Hej! Idag tänkte jag öppna två stycken Evolutions posters. Och jag sätter igång direkt. Nej men, en till Surfing Pikachu. Åh, den är så söt. Men ja, den får jag väl kanske försöka byta med någon. Om jag hittar någon att byta med. Ja, Surfing Pikachu. Magmar. Here comes Team Rocket. Men du, det är också en secret rare. Nej men, what? Två stycken i ett paket. Och jag älskar Team Rocket. James var min favorit när jag var liten. Nej men, shit vad coolt. Okej. Rattata. Diglett. Och jag ser att det blänker längst bak. Jag vet inte om det syns, men okej. Ghastly. Caterpie. Blixtenergi. Lightning. Förlåt, jag blir lite... Okej, jag börjar skaka. Åh, nej, vad coolt! Nu... Energy. Men jag vågar nästan inte titta vad sista kortet är. Okej. Sista kortet är... Åh, nej, du skämtar. Pidgeot EX. Full art. Okej, var är mina sleeves någonstans? Där. Så den har guldkant, men det är inte en secret rare. Utan det är någonting de har ändrat. I det här sättet. Men ja, vadå bästa paketet någonsin? Team Rocket, Surfing Pikachu. Whoops, oj. Pidgeot. Och vi har ett paket kvar. Vi börjar med en potion. Venusaur Spirit Link. Full heal. Dudu. Ponyta. Nidoran. Seal. Diglett. Oh, nice. Charmeleon i reverse holo. Och sista kortet är en Dugtrio. Jag kan inte klaga. Det här var nog det bästa paketet jag öppnat någonsin. Med en full art och två stycken secret rares. Tack så mycket för att ni har kollat. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!